Hej och välkomna. Vi ska ta och undersöka vad en funktion är för någonting. Och här har jag skrivit upp ett samband mellan två stycken variabler. Vi har variabeln y och variabeln x. Och då står det så här, y är 1 mer än dubbla x. Och då kan man fundera, vad betyder det? Ja, men om vi tänker så att vi säger att x är lika med 1. Då ska y vara 1 mer än det dubbla av det här. Och vad är det dubbla x då? Ja, men det är ju 2 gånger 1 lika med 2. Men sen ska det vara 1 mer. Så måste jag ju ta 2 plus 1 lika med 3. Så i det här fallet är y lika med 3. Man kan uttrycka en funktion på lite olika sätt. Här har jag ju skrivit en text. Man kan också uttrycka den med en formel. Och formeln för det här är då att y är 1 mer än dubbla x. Dubbla x, det är 2 gånger x, som man kan skriva som 2x. Och så 1 mer, plus 1. Så det här är min funktion, sambandet här, uttryckt som en formel. Och vi har då variabeln y, som vi kan räkna ut om vi känner till variabeln x. Man kan också uttrycka funktionen på andra sätt. Och ett vanligt sätt att göra en tabell av det här. Så jag tänker att vi tillverkar en tabell för just den här funktionen. Och då tänker jag så här, det vi gör är att vi gör en kolumn här som ska vara x-värden som vi väljer. Och sen ska vi göra en kolumn här som y-värden som vi räknar ut. Utifrån vilka x-värden vi har. Så då gör jag typ som ett litet kors så här. Där första kolumnen, där väljer jag eller du x-värden. Och i den andra kolumnen så räknar vi ut y. Jag brukar göra som så att jag skriver att y är lika med 2x plus 1. Alltså jag skriver ner min formel. Så att jag har klart för mig vad är det jag ska göra här. Och så kan vi välja några x-värden. Vi kan välja 0, 1, 2 och 3. Så om du tänker så om x är 0. Då tar jag alltså den här formeln som jag har. 2x, det är 2 gånger 0, eftersom x är 0 i det här fallet. Och så lägger jag till 1, lika med 1. Så då är x-värdet 0, y-värdet 1. Och då kan vi skriva punkten så här, 0, 1. Alltså x-värdet, y-värdet. Vi går till nästa. Det är fortfarande samma formel, 2x plus 1, alltså dubbla x plus 1. 2 gånger x som 1. Och så lägger vi till 1 på det. 2 gånger 1 är 2. Lägger på 1 så har vi då att det är 3. Och då kommer jag att ha ett x-värde som är 1. Och ett y-värde som är 3. Och då ser ni att nu skriver jag x-värdena först. Och sen y-värdena i nästa. Precis som i här. X-värden först och y-värden sen. Sen tar vi nästa då. 2 gånger 2. Plus 1 och så byter ut mitt x mot en 2 i det här fallet. Och lägger på 1. Dubbla x, 2 gånger 2, 4. Och sen till är 5. Så här har vi då x-värdet 2 och det motsvarar då y-värdet 5. Och sen har vi då den sista som vi har valt ut. X är lika med 3. 2 gånger 3. Fördubblar alltså x-värdet. Och lägger till 1. 2 gånger 3 är 6. Plus 1 är 7. Så du har alltså 3, 7. Och då ser vi har här då x-värden, y-värden. Och det här, det är punkter. En koppling mellan ett x-värde och ett y-värde. Så då har vi alltså gjort en formel först. Av den här texten som vi hade längst upp. Vi hade y mer än, 1 mer än dubbla x. Det var den där formeln. Vi har gjort en tabell som beskriver samma sak. Ja, 1 mer än dubbla. Ja, 1 mer än dubbla, 1 mer än dubbla, 1 mer än dubbla. Det stämmer. Sen har vi då det sista sättet som vi kan använda. Och det är ju faktiskt att beskriva det här som en graf. Alltså att vi ritar upp det hela. Och då är det bra att vi har gjort den här tabellen först så att vi ser att x-värden går från 0 till 3. Det talar om för mig att när jag ritar min graf så ska den vara
så bred så att jag rymmer 0 till med 3. Och så lägger jag till lite extra. Jag ser att y-värden går från 1 till 7. Den måste vara nog hög för att rymma dem. Och så lägger jag till lite extra på det också. Så att jag tar då och tänker så här. Det är kanske bäst att börja i led så att jag vet hur pappret ska användas. Så jag ska så rymma 7 stycken då. Och då kan jag tänka mig att varje ruta här motsvarar 1. Så att om jag då gör den här några centimeter så kommer jag då att kunna markera. Här tänker jag att 0 ligger. Och på motsvarande sätt ska jag ha minst 3 här, så jag gör den några centimeter. Men jag kan göra lite kortare på x-axeln. Så den här som är då vågrät, det är mitt x. Och den lodräta här är y. Och jag har ju valt då att varje ruta är 1. Så då har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och då vet jag, ja men då rymmer jag alla mina y-värden för det var upp till 7. Och så har jag dessutom minus 1 här. X-värdena kan gå från minus 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och då ser jag att det ryms även mina x-värden. För de var ju upp till 3. Så det jag gör nu då. Jag tittar. Min första punkt är punkten 0, 1. Jag letar rätt på x-värdet 0. Det är här. I origo som skärningspunkten mellan x och y-axeln kallas. Och y-värdet ska vara 1. Så jag börjar med x 0. Y är 1. Sätter jag ett kryss där. Nästa punkt. 1, 3. X-värdet är 1. Y-värdet är 3, då ska jag alltså gå till 1 och så upp 3. Den tredje punkten, x är 2, 1, 2. Och y ska då vara 5 dessutom, 1, 2, 3, 4, 5. Så de här punkterna som jag har skrivit här, de kommer jag att ge mig ett x-värde och ett y-värde samtidigt. Och det är därför jag kan sätta ut de här punkterna. Jag markerar dem som kryss för att det är lättare att rita sen. Så då har vi 1, 2, 3 på x i den sista och 7 upp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. På det sättet. Då har jag satt ut de här punkterna och det jag kan göra nu då det är att ta min linjal och helt enkelt binda samman de här. Och då får jag alltså då en graf som på något sätt beskriver hur ser den här funktionen ut när den är uppritad. Och den kommer ju då vara som en linje. Där jag kan se att varje x-värde motsvarar ett y-värde. Och nu, eftersom jag har gjort den då lite längre så kan jag ju faktiskt titta. Vad händer om jag väljer att x är 4? Ja, då kan jag bara gå upp till den här och läsa av att då är y 9. Så då har vi alltså y är 1 mer än dubbla x. Jag har gjort en formel. Y är lika med 2x. 2 gånger x, alltså dubbla. Och så 1 mer plus 1. Jag kan göra en tabell av det här. X-värdena i en kolumn. Y-värdena i den andra kolumnen. Och de räknar jag ut. Jag har valt 0. Räknar ut att y är 1. Jag har valt 1. 3. 2. 5. 3. 7. Och så vidare. Jag kan sammanfatta dem som punkter här också. Med x-koordinaterna först. Y-koordinaterna sen. Så jag gör ett koordinatsystem. X-axeln. Y-axeln. Och jag väljer att göra nog stort så att mina punkter, x-värden och y-värden, får plats och lite utrymme till. Både åt det negativa och det positiva hållet kan jag göra. Så då har vi alltså gjort vår funktion som en graf, en tabell och en formel. Vi ska titta lite mer på hur man kan förstå sambanden mellan de här också. Men tack för den här gången.